Om du inte visste det så är det 3 veckor till valet och partiernas valkampanj är i full gång och blott. Ni har en valkampanj den här veckan som där ni satsar hårt. Så här ser den ut. Vi gillar olycka. Vad menar ni med det? Men det är väl underbart. Alla vill ha olycka. Ja. Valfrihet. Ja, men vi gillar olycka. Precis, det är valfrihet, det är det vi pratar om. Alla måste få chans att välja. Precis. Nej, men precis. Vi gillar olycka. Olycka är någonting negativt. Nej, men därför tycker vi invandringen är bra. Ja. Det är menar ni, olika, menar, ska det vara olika? Men olika menar vi ju, olika. Ja, vi gillar olika. Nej, men herregud. Ja, okej, men det här visar bara hur vårt skolsystem, hur dåligt det funkar. Om inte ens vi kan stava. Nej. Rött parti. Ja. Ni jagar väljare med hjälp av den här affischen. Mm. Sticker verkligen ut hakan. Visst har vi trevligt. Ja, det kan vara att vi har tagit i lite kraftigt här. Ni har tagit i kraftigt, ja, det är lika bra att man liksom går ut med kraven. Visst man har vi trevligt. Men alltså, det är ju helt felstavat eller lite grann. Egentligen ska det ju stå krossa kapitalismen. Ja. Det är en slags anagram kan man säga på. Ja, får du upp det? Ja, men alltså man får jobba lite. Ja, man får jobba lite. Ja.